Dags att flytta ut. Idag flyger vi till Hawaii. Som vanligt. Superletningen under alla sängar. Stackars Leo, hur känns det? Är det lika ont idag? Så det. Tomma. Ja, nu gäller det att äta upp resterna här. Jag ska lämna den sedan. Det får bli en ordentlig brunch. Jag har slutat med en halv liter mjölk. Det är lite svårt att få i sig, men det är onödigt att slänga. Nu skulle jag ha lite av den där mjölken som jag drack upp och tryckte i mig till teet. Då tar vi och snor bara lite grann av något som finns här redan någon annans. Ytterst lite behöver jag ju bara. Det får man väl göra. Så när vi alltså checkat ut. Men jag tror vi sitter kvar. Vi ska beställa någon biljett och så. Sätter vi oss i vardagsrummet här. Hej, har vi checkat in? Här i Auckland, flygplatsen. Ska vi genom security och grejer. Det är alltid lite extra när det är i USA också. Så nu har vi någon timme till planen på. Jag ska hjälpa dig då. Se vad vi får här för vårt light meal då. Vi åker ju med Fiji Airlines. Vi sitter och läser deras tidning här. Då ser man att Fiji ligger på 180 grader ost. Vissa öar i alla fall. Och det betyder att datumlinjen borde ju gå igenom där. Nu har man ju flyttat datumlinjen, men fram till 50-talet då gick datumlinjen precis tillsammans med den här 180 graden. Och rakt genom den här ön. Och den här killen som skriver här i magasinet, han skriver att då när han var liten på 50-talet, då gick han fram och tillbaka mellan måndag och tisdag. Det var helt normalt. Han kunde alltså gå på bio på tisdag och sen gå tillbaka till måndag. Och han har varit lite besviken sen när datumzonen flyttades, så hela Fiji fick samma. Men nu har Fiji tagit beslut att flytta tillbaka datumzonen igen, så att det blir möjligt att gå fram och tillbaka mellan måndag och tisdag om man vill. Vilken fukt det var här. Nu är vi på Fiji. 30 grader varmt och ruskigt fuktigt. Det känns som att vi tände eld på sina byxor. Ja, tyvärr ska vi inte stanna här i Fiji. För det finns inte tid till det. Ja, visst är det lite kitsch, men ja, man blir glad i alla fall. Jag tycker det är ganska häftigt. Det och jag kollar in allt duty free. Men vi köper ingenting. Så där är 100% security check. Då går man in genom de där dörrarna. En för kvinnor och en för män. Så det blir lite intressant vad 100% security check är. Jag tänker inte filma där inne. Det kan vara lugn. Du får jättegärna filma. Det är okej okay då? Då kommer jag kanske inte ut igen. Nej, ni får veta efter vi har gått igenom 100%. Det är jättespännande. Det är en hemliga dörr här. Ja, det var inte så jättespännande. Det var så här gammaldags när man går igenom och de känner lite grann på byxorna och under armarna. Man får sträcka ut armarna. Titta lite kort i väskan. Vad sa du, Leo? Han tittar igenom hela min väska. Smoking is not permitted on Air Pacific flights. Vi åkte alltså från Auckland till Nadi som ligger på Fiji. Och detta byter vi plan. Sen är det Apia som planet nu mellanlandar i. Och det är Samoa, det säger man kanske. Men sen fortsätter vi då i samma plan vidare till Honolulu, Hawaii. Det är väl inget så konstigt, men det som är häftigt är att nu när vi landar här, då sa de att nu är det torsdag igen. Så vi har alltså fått det från fredag till torsdag. Det tycker jag är jättehäftigt. Suck. Tappar nu tvååring. Ja, nu har planet nästan tomt. Jag tror att det är de som har samoerna som har jobbat i Fiji på veckan. För nu är det ju fredag, så åker de hem helt enkelt. Kommer de fram på torsdag så har de hela fredagen extra. Problemet är att de måste ju åka på lördag redan eller på hela söndagen förlorar de. Får ingen söndag helt enkelt. Däremot två fredagar. Det skulle jag exakt göra som jag åker på måndag. För då slipper skolan. Det dagas. Klockan är snart 7 och solen går upp. Det är andra gången vi upplever soluppgången den 25 mars. Då kan man ju fråga sig om vi har missat någon soluppgång eller om vi får
366 soluppgångar detta år. Det kan ni fundera på.